Ja, hallå allihopa. Boris Branishtikov här för att göra en recension på Takara Exclusive Ultra Magnus från Animated-serien. Man skulle kunna tro att det här är Singbon som gör en rysk accent bara för att han skäms över ett tidigare uttalande om Animated-figurerna. Kruxet är bara det att jag typ gjort alla recensioner på alla tänkbara snygga figurer enligt mig. Men det är det inte, utan den här gången är det verkligen en annan recensent. Låt oss då bara tjata igenom de andra versionerna av den här bjässen. Inte för att de betyder något mycket, men ja, ändå. Bara för att ni ska få veta hur pass bra den här är jämfört med dem. Vi har vanliga, samma sak, fast mer tråkig. Sen har vi Robustor-versionen. Gräslig, bokstavligt talat, haha. Och så, ja, G1-an förstås. Men, det vet ni ju. Titanium, det vet ni ju. Masterpiece, det vet ni ju. Classic, ja. City Commander, ja. Och så, RID, där har ni en till, ja. Och, jag tror det är alla Ultra Magnus-versioner. Jag får squeeza in en till bild ifall det är någon jag har glömt. Nåväl. Fantastisk figur. Och bara för att ni ska få veta hur par stor och mäktig den här bjässen är, så börjar vi med en storleksjämförelse. Här har vi den klassiska Sunstreaker. Här har vi storbjässen Masterpiece Optimus Prime. Precis som med alla andra Optimus Prime som har gjort, även den till Animated-serien, så trodde man att Ultra Magnus också skulle vara en bara vit och målad Optimus Prime. Men, där hade man fel. Så för första gången, sen RID och Titanium, så är Ultra Magnus faktiskt inte en ommålad version av Optimus Prime. Och för att vi pratade om Marcy, så har ni henne här. Också en medlem av Elite Garden, om jag inte misstar mig. Ultra Magnus i Animated är faktiskt den stora ledaren. Han är bossen över Optimus Prime och så vidare. Verkligen högsta hönset om man säger som så. Det är en liten annorlunda touch att göra så, men varför inte? Jag tycker att det var ett bättre beslut än att kasta in Optimus Prime som den stora ledaren alltid. Så att det är väl mer eller mindre det. Han kommer in lite senare i serien och gör sina insatser. Men egentligen, för att förstå det bättre, måste man se den fantastiska serien Transformers Animated. Många av figurerna kan se ut som Flummeisters, men ta med baske mig. Det finns mycket gott i den. Man får se mellan fingrarna lite grann. För att gå in på den här bjässen då. Ja, eftersom att det här är en exklusiv så glänser han mycket bättre. Eller mera för att han är gjord i Japan. Hans armar rör sig bra. Kunde ha rört sig lite mer. Gärna inåt. Någorlunda kan han röra sig inåt, men lite mer hade varit bättre. Hans fingrar kan röra sig, eller sådär. Tummen är stel. Han har benrörelse. Han har fotrörelse, han har utåt. Och han har de här flärpsen som gör att han kan fara utåt med benen. Tår. Ja visst, har han det. Han kan, ja, inte snurra på dem, men ja, den bryr sig. Han kan röra på huvudet. Och munnen kan röra sig också. Mycket roligheter. Vad man kan säga om Takaras Animated-serie? Ja, i stort sett, om vi ska prata om den, så är det samma Animated-figurer, fast
Istället för det där tråkiga färgvalen som Hasbro alltid väljer, så har Japan som sin insats valt att krydda dem med vackra färginslag. Vi har metallic blå färg här och metallic blå färg här. Så att egentligen kan man säga bättre detaljerade animatedfigurer med metallic färg. Det är Takaras animatedfigurer. Eftersom att de i Japan inte gjorde animated, så fick de mer tid över till att fräscha upp modellerna. Bumblebee till exempel är färgad i guld av någon anledning. Kanske var lite too much, men det är ju smak och tycke. Och de hade till och med tid att göra om det hemska Hasbro-intro till sitt eget mycket bättre intro. Jag menar, bara titta på introt från Japan får en att verkligen dras med. Ja, nu ska vi tillbaka till figuren. Fler funktioner. Han har en jättestor krocketklubba här. Warhammer, någon. Som man kan aktivera med hjälp av att dra upp den här grejen. Och då får den ut. På samma sätt kan man trycka ihop den och tjoff. Helt härligt. Alla animated figurer kommer av någon anledning, jag vet inte vad, med handvapen. Jag tror det bara finns en som har en pistol och jag tror det är Optimus Prime. Men annars inbyggda kanoner och bara handvapen. Men det är helt okej. Dock, den fastnar med en slags tab som ni ser där. In i handen. Så att den sitter väl bra. Men jag hade önskat att den hade kunnat komma högre upp så att han kunde hålla den så här och verkligen dämma till. Det känns lite tafattigt att han har den så där långt nere. Nåväl. Han har också ljudfunktioner. Precis som den gamla. Fast eftersom att det här är en Japan-version så kommer ni nog förmodligen inte fatta ett smack av vad han säger. Men det är lika bra. För i den engelska versionen säger det mera, ja, ren skit. Om man säger som så. Ja, Ultramagnus Transform, ja. Det fattar ni väl. Assembly. I am the fucking commander. Something like that. Ja, jag tror det är något sånt han säger. Men, ja, men bryr sig. Ja, ni ser att hans ögon blinkar till och sånt där. Så, ja, nu har vi gått över den delen. Han kan också, precis som alla andra figurer, fälla fram vapen, även i robotform. Så att även här kan han utdela en hel del smärta. Och som ni kommer se så blinkar även kanonerna. Väldigt bra lyse. Inte ofta man ser sånt där bra kvalitet. Då är det dags för det jobbigaste, tråkigaste. Nämligen förvandlingen. Egentligen är den enkel. Egentligen. Bortsett från hela armgrejen. Armarna ska tryckas in i själva förarhytten. Ganska ordentligt. Och det här tar tid. För den här grejen ska ligga jäms med den. Så att man kan klicka ihop andra hytten med den här. Sen armarna fäller man bara så. Och då gör man samma sak här. Hade jag varit smart hade jag kanske suttit och pratat om Ultramagnus bakgrundshistoria medan jag förvandlar den. Men jag är inte en van recensent som en annan filur är. Och ja. När du rör ena armen så blinkar den till och ger ifrån sig ett härligt transformeringsljud. Eller hur? Huvudet täcks av de här grejerna förstås. Och allting lyser ju upp. Det kan väl vara en nackdel. Men ja, det är ju kul att de har stoppat in några ljudfunktioner som inte får en att vilja slå sönder den. Nåväl, ett lock täcks över här. Där får det över. Kan vara lite sikt. Sen har man de här luckorna som automatiskt far över där. Och här man har farit så. Men då tänker ni väl, det där ser ju inte bra ut. Klart det inte gör. Men vi kommer dit. De där kanonerna kan man stoppa så. Sen kommer vi till det förnuliga med animatedfigurerna. Nämligen någonting som vissa kan kalla för fusktransformation. Jag kallar det för ett genidrag. Här i har vi undanstoppat alla 100 000 hjul. Som man viker upp som ett, ja, dragspel eller vad man ska säga.
Och här har vi då en tab här. Och den ska möta sig med den. Sen så ska det där runt sen. Och här inuti fälls foten in. Men vi kan göra andra sidan innan vi börjar ta tag i det stora. Som sagt, vika upp den. Vik till den så. Ungefär som att vika pappersservetter det här. Det är inte särskilt svårt, men det tar tid innan man har fått till knepen. Det är mycket vikande. Sådär. Eller vika lakan. Pappersservetter kanske inte var det mest lämpligaste att ta upp. Sen så ska också den där in, innanför tabben. Nej, utanför. Vad säger jag? Ursäkta, där gjorde jag fel. Då så ska sen de här benen klickas ihop. Fast det kan man göra sen. Det viktigaste är att man får ner de här grejerna här. Och här ser ni ett genidrag. Istället för att ha massa cable, alltså överhängande skrot som inte kommer någonstans, så har de snyggt fällt in det i benet. Så att du får en så ren robotform som du bara kan få. Och ett rent fordonsläge utan stora robotdelar som är synliga. Och så fäller man bara ner kanonen så. Men då tänker ni, men den här då? Vad gör jag med den? Du viker ihop den så och så stoppar du upp den här bak till. Det finns ett spår här. Nu syns det väl inte, men det finns ett spår här. Ungefär här. Där den här ska in. Det finns det ett spår här. Två peggar som sticker ut där. Svart, svart. Och då kör man bara fast den så. Med lite våld och vaselin så går den in där. Sådär. Nå, låt oss då gå in på fordonsformen. Tjusig. Ser ut som en riktig rysk missilbil. Och det gillar man. Här har man bra teknologi. Eller som någonting annat som används i typiska Red Alert-spel. Det är en stor maffimodell. Och visst, den har lite underhängande robotskrot. Armarna där. Magen. Men det är inte lika hårt som det kanske är på, ja, vad vet jag. Animated Megatron. Du har annars, som du ser, solid. Och det är en rolig Transformers. Enkel att förvandla bortsett från armarna här. Och ja, klubban där bak till. Men annars, helt okej. Men nu tänker ni, den här ser ju ganska plan ut. Det ser ut som en godsbil eller något liknande. Nja. Inte direkt. Den har en hel del extra grejer som du kanske inte tänkte på. Först och främst öppnar vi upp här. Där gömmer sig nämligen två stycken kanoner som även kan fällas fram i robotform. Sådär. Klickar man igen där. De är ju i den vanliga färgen som han egentligen är i. Ni ser den här tråkiga vita. Och där på knappen drar man fram hans små extra kanoner. Sådär. Sen här i själva lyserna, precis som på en James Bond-bil, så sitter det ett par klassiska maskiner. Och då fäller man fram. Sådär. Där har vi dem. Stora och maffiga som de ska vara. Sen tar man den här grejen. Om man inte klarar där, utan man snurrar runt den ett till varv. Så den hamnar så. Man kan ju förstås bara luta den baklänges. Beroende på hur man besiktar den. Den här är ju, som sagt, lutningsbar. Men det är väl tänkt att man ska ha dem så här. Och sen tar man tag i en vit knapp här. Och för den framåt så. Så man fått fram en kanon. Tar vi det här på inzoomning. Vi ser här i hjälet. Och där har vi dem. Här bak till har vi också några klaffar som man kanske kan använda sig av. Jag vet inte riktigt vad det ska vara till för. Kanske är någon kvarleva av något gammalt. Koppla ihop med andra saker eller stoppa dit tillbehör. Blitzwing hade ju också någon sån där extra funktion. Ingen visste vad det var till för. De där knapparna på händerna. Nåväl. Så om det där nu inte räckte så har du också i detta läge en så kallad blasterfunktion. Som bara funkar i det här läget. Och där ska det finnas en knapp. Just det, man fäller fram de här flärpsen. Här från sidan. För att täcka över det där sista. Där har ni stegen upp. Här har vi ingen knapp då. Utan bara silver. Men vad händer om vi fäller upp den här knappen?
flärpen. Ja, där har vi en rödmarkerad knapp. Och när du trycker på den, då blir det action. Härliga laserljud. Sånt här gillar vi, eller hur? Ja, men det är väl i princip det. Det bra är att de har inte mishmashat ihop så att alla ljudfunktioner är på samma knapp som det är på ganska många Transformers. Att du måste typ sitta och mata som ett psykfall för att få fram rätt ljud. Utan, ja, känner du för att göra en stop motion film och du vill att det ska se ut som att han skjuter på riktigt? Eller, ja, inte vet jag. Om du bara vill bluffa med vännerna. Så kan du göra det. Knappen sitter bra tillgängligt. Det enda ljud du inte riktigt kan få fram när du vill, det är väl transformeringsljudet. Men, ja, hur ofta använder man det? Väldigt rekommenderbar figur. Jag tycker framförallt att ni ska skaffa Takara-versionen. För skrattretande nog så ska jag berätta en hemlis för er. När jag letade efter en Ultra Magnus, då var Takara-versionen mycket billigare än originalet. Satsa på Takara, säger jag bara. Japanese och Russianese is the best thing on earth. Navish Navidad, Boris Kvarishnikov, over and out.